Jag har tänkt väldigt mycket på det här med att leva som man lär. Både i livet i allmänhet, men kanske framför allt kopplat till kurser, utbildningar, utbildningsevenemang, när vi samlas och pratar utbildning, konferenser med mera. För att leva som man lär är inte alltid så lätt. Och det finns naturligtvis barriärer till det. Och det kan vara svårt att motivera sig själv att göra de här grejerna för att det är så mycket extra jobb. En sån här grej är ju att alla de här videorna som vi tittar på här, de är undertextade och undertexterna är översatta till engelska. Jag ser statistik på hur många som tittar med undertexterna på och hur många som tittar med engelska undertexter. Och låt mig för enkelhetens skull säga, det är väldigt, väldigt få. Och jag vet inte ens om de tittar med undertexterna på för att de behöver det. Eller om det bara råkade vara så för att de hade sett någonting annat med undertexter och det var en inställning som hängde kvar. Men trots det så fortsätter jag att göra undertexter. Och jag har kommit till en punkt där jag till och med betalar någon annan. Via Academic Work så har jag en person som hjälper mig göra videoundertexterna för att jag inte hinner. Så att jag betalar alltså pengar. Och bra vet jag tjänar inga pengar på att göra YouTube. Så det kostar mig pengar att leva som jag lär. Det är viktigt med undertexter, det är viktigt med tillgänglighet. Så att, ouch i plånboken, bara för att jag försöker hålla mig till mina principer. Och det här är ju sant för oss allihopa, eller hur? Till exempel så vet vi allihopa hur meningslöst det är att hålla på med föreläsningar om vi vill nå någonting annat än sig inspiration och lite kanske en aha-upplevelse. Så för faktisk kunskapsöverföring, faktiskt lärande, faktisk utveckling, beteendeförändring och så vidare är föreläsningar, framförallt längre föreläsningar, absolut värdelöst. Trots det så är vi väldigt förtjusta i att ses och lyssna på föreläsare. Även vi inom utbildningscommunityt. Om ni tittar på vilken sån här utbildningskonferens över världen som helst så är det bara speakers. Bara talare. Det är hur mycket föreläsningar som helst. Och det tycker vi är helt normalt. Men är inte det ganska konstigt egentligen? Det är nog lurt med det där. För att varför har vi betalat så mycket pengar för att komma och sitta och lyssna på folk när vi vet att merparten av det här kommer vi inte komma ihåg? Vi kommer antagligen inte göra särskilt mycket om ens något med den här kunskapen. Och vi kommer inte ens kunna fokusera hela dagen för att det är för mycket information och för lite interaktivitet. Det här finns det ju naturligtvis fler exempel på. Samma sak som att vi vet att det inte är bra att sitta still en hel dag, men vi kan ändå göra kurser som inte innehåller några fysiska aktiviteter. Eller vi bygger e-learning med långa videos fast vi vet att ingen orkar titta på de där långa videorna utan det är bättre med korta videos. Eller vi skapar de där e-learningsarna som man bara sitter och läser text och klickar nästa och vi vet att det inte kommer bli något egentligt lärande men vi gör det i alla fall. Och det gör lite ont att erkänna för sig själv att det här pågår och att vi gör det här. Men det finns naturligtvis skäl till att det här är svårt. En av skälen är naturligtvis att det är det vi är vana vid. Och det är det vi förväntar oss, eller hur? När jag går på en konferens förväntar jag mig talare. Jag förväntar mig att sitta i ett stort auditorium med massa andra människor, snällt min stol och bli inspirerad av talare efter talare. Och det kanske är svårt att ens veta om någon skulle betala för en konferens om den inte såg ut så. Om vi gjorde en utbildningskonferens som hade ett helt annat upplägg. Om det bara var workshops och aktiviteter och mer att man kanske fick ha Q&As eller interaktioner med experter. Hur skulle det se ut? Skulle folk komma? Skulle folk gilla det? En annan anledning är naturligtvis att det kan finnas motstånd från en beställarsida, från organisationens sida. Alltså det vi vill göra som vi vet är bra, som vi vet är bra lärande, som vi vet hjälper. Det kanske möter väldigt mycket motstånd. Det kanske kräver pengar som ingen är beredd att betala. Det kanske kräver att man sticker ut hakan i en situation där man riskerar att få på nöten ganska rejält. Man kanske till och med
sätter sin egen position i organisationen liksom på svaj. För att man väljer att sticka ut hakan istället för att bara göra som man förväntas och få uppskattningen som man får trots att man vet att man inte gör de bästa grejerna. Och här tror jag det är viktigt att tänka att vi kan inte göra det här själva, vi måste göra det här tillsammans. Så att naturligtvis så kämpar vi alla våra små strider i våra respektive organisationer eller med våra respektive kunder. Men samtidigt så tror jag att vi måste hitta stöd hos varandra, vi måste bli bättre på att kommunicera ut till världen och kommunicera med andra om vad är best practice när det gäller utbildning. Hur skapar vi lärande som faktiskt leder till beteendeförändring, som faktiskt sätter sig, som håller över tid. Och varför gör vi saker om de inte kommer göra det? Och det kanske leder till att vi kommer göra färre utbildningar. Så att på sätt och vis kan man också vara så här, kommer mitt jobb försvinna om jag berättar att alla de här grejerna jag gör egentligen inte är så nödvändiga och fyller så mycket funktion? Ja, kanske. Och det är ju det som gör att det är så svårt, eller hur? Men vi måste hålla oss starka tillsammans. Och det här behöver inte hända över en natt. Vi kan ta små myrsteg tillsammans. Bara vi tar ett myrsteg varje dag. Okej? Bra. Då går vi vidare tycker jag. Hör av er till mig om ni vill diskutera hur vi tillsammans kan göra någonting åt status quo här och förändra situationen på riktigt och börja leva som vi lär. Och om du inte redan prenumererar, du vet att jag gillar sånt. Eller om du tycker gilla, blir jag också väldigt glad när du gör. Och dela naturligtvis den här videon med dina vänner. Är vi redo att bli obekväma och utmana status quo när det gäller hur vi gör utbildningar och vad vi tycker är normalt och faktiskt gå dit vi vet att vi borde gå? Adjö.